Jag vill bara säga någonting om den här bibelteologiska kommentaren till Jakobs brev. Det var någon som frågade mig för övrigt vad bibelteologi betyder. Ja, det betyder egentligen ingenting annat än jag försöker hålla mig till vad Bibeln säger. Bibeln består ju av 66 böcker, ja, plus apokryferna eller tillägget till Gamla testamentet. Men att hålla sig inom de ramarna menar jag är fullt tillräckligt när man ska försöka tolka skrifterna. Så helst ska man försöka vara utan glasögon. De må vara lutherska eller ortodoxa eller frikyrkliga. Frågan är vad skriften säger. Det är tanken bakom det här med att det är bibelteologiskt. En teologi alltså grundad inom ramarna för den heliga skrift. Jag tror verkligen att Jakobs brev är ett ord ifrån Gud till vår tid. Jag vet att det handlar mycket om gärningar och att den här boken eller det här brevet har varit åsidosatt under långa tider. Men det är som om den har bevarats ändå för att tala på ett särskilt sätt till vår tid. Martin Luther hade ju svårt för den här boken av det enkla skälet att det står så mycket om gärningar. Det står nästan mera om gärningar än om tro. Jag säger nästan för att det är inte riktigt sant. Det står väldigt mycket om tro. Och tron finns i de här gärningarna. Det är alltså trons gärningar. Men det verkar som att Luther hade fått för sig att Jakobs brev var skrivet i någon sorts uppror emot Paulus. Det var ju Luthers stora upptäckt att man blir rättfärdigförklarad genom tron på Jesus. Och han la till och med till genom tron alena för att riktigt stryka under hur viktig tron var. Och så läste han då Jakobs brev som ofta handlar om gärningar, mycket om gärningar. Jag tror att det är drygt 50 uppmaningar i de här 108 verserna som det handlar om. Så det blev svårt för honom. Nu har ju senare forskning visat att Luther var ute i ogjort väder för att Jakobs brev var ju skrivet före Paulus. Så när man läser Jakobs brev så kommer man så långt tillbaka man bara kan komma i den kristna kyrkans historia. Jakob var ju föreståndare i församlingen i Jerusalem. När Petrus hade tvingats lämna Jerusalem så var det Jakob som fick ta över det hela. Och han var halvbror med Herren Jesus själv. Så att han hade en framskjuten ställning. När det hade gått ganska lång tid skulle jag vilja påstå, kanske 10-15 år, så blev det viktigt för Jakob och för de första kristna att hålla fast vid apostlarnas lära och att förbli i Jesus Kristus. Man hade ju väntat i månader och år på att Jesus skulle komma tillbaka och så hade han inte gjort det. Och då blev den stora utmaningen, hur förblir vi? Jag tror också man ska ha klart för sig att Jakobs målgrupp var ju praktiskt taget uteslutande judar. Det var människor som hade vuxit upp under lagen, i judisk tro och tradition. Och där hade gärningarna den allra största betydelse. Och när det nu kommer till hur man ska förbli i den kristna tron så påminner Jakob dem om vad Moses har lärt dem och vad Jesus har lärt dem. Och jag tror att nyckelversen hittar du i Jakobs brev kapitel 1, vers 22. Där Jakob skriver, var ordets görare, inte bara dess hörare, annars bedrar ni er själva. Alltså det går inte bara att tro i den där passiva, negativa meningen, utan tron är en aktiv livsstil som tar sig uttryck i gärningar. Och det här lyfter ju Jakob fram på ett sätt som jag tycker talar starkt in i vår tid. Hur ska det då gå till? Ja, det är vad den här kommentaren handlar om. Men det finns en annan nyckelvers och det är också i första kapitlet, den 25 versen, där Jakob skriver att vi ska se in i den fullkomliga frihetens lag. Och förbli där. Alltså han talar om att vi ska se in i Jesus Kristus, se in i evangeliet, den fullkomliga frihetens lag. Och så det viktigaste kanske, vi ska förbli där. Och sen undervisar han då om hur man ska förbli där.
Det är inte helt enkelt att läsa Jakobs brev om man inte har något av den judiska bakgrunden klart för sig. Men det får du i den här boken. Så då har du fått ett litet smakprov vad Jakobs brev handlar om. Och du kan, om du vill köpa den, gå till hemsidan sundliden.se. Där kan du beställa den. Tack ska du ha och hej då!